internationella samarbetspartnerskap ger så otroligt mycket på så många nivåer och det är värdefullt för skolan, pedagogerna, eleverna och vi kan väl då ändå tycka när vi har sån historia på Rödebyskolan som 10 år att det också påverkar närsamhället. Alltså det, under så lång tid är det elever som har gått på vår skola som har samverkat internationellt. Det ger ju avspeglingar hemåt också och det är vi väldigt glada för. I det här skåpet så försöker vi att samla lite saker från våra olika projekt. Här uppe har vi lite från ett tidigare Erasmus-projekt. Här har vi lite från vårt nuvarande Erasmus-projekt. Stories Bring Us Closer. Där har vi vår maskott för projektet som vår fina textillärare sydde. Här nere har vi lite grejer från vårt arbete med Sydafrika. Och sen har våra elever varit med och gjort vår logga för vårt nuvarande projekt. Och här har vi flaggorna och våra länder som är deltagande. För eleverna så innebär det ju också en annan skolaktivitet, något extra. Det är inte riktigt på samma sätt som att gå in i lektionssalen när du vet om att du kanske ska skypa med Rumänien eller du ska visa upp dina teckningar eller dina dokument för barnen på Cypern och så. Så det blir lite annorlunda. När eleverna är äldre har vi ofta, med de yngre kanske vi ofta har sångstund till exempel, för det är ganska enkelt att satsa på. Och vi har haft sångstund med så många länder, jag kan inte räkna upp dem. Men när barnen är äldre, då kan ju barnen sitta ner och diskutera på engelska. Det blir liksom på riktigt. Eleverna får ju en autentisk mottagare i ett annat land där de diskuterar saker då som hör till projektet, olika teman, olika områden. Man får också det större perspektivet. Det finns någonting utanför våran skolgård. Det finns någonting utanför Karlskrona, utanför Sverige. Man får bli del i att man är en europeisk medborgare. Vi tillhör alla ett Europa i just Europaprojekten då. Och det tror jag är en jätteviktig del och en stor del i vårt internationella uppdrag att jobba med. Och sen är det ju Pippi då. Henne har vi här. Hon är nerlusad. Hon har ju varit med överallt kan jag säga. Och hon har då pins då från alla länder hon har besökt. Och det är ju ganska många och i många länder. Sydafrika till exempel, där har hon varit 8 gånger nu. Så det är intressant. Höjdpunkter med internationellt samarbete på skola är ju när vi har gäster. Och vår skola är som allra, allra bäst när den har besök. Eleverna är så stolta över sin skola, sitt klassrum, sin fröken, sin lärare och vill visa och berätta. Och de får träna på sin engelska. Och de märker att de är duktiga, att de kan kommunicera. Det tycker jag är häftigt lokalt här.